Hedvig Lindahl, tillbaka i startelvan igen. Hur kändes det för egen del ute? Jo då, det var skönt att få en match nu. Nu är det, ja, det första gjort liksom. Så nu kan det bara bli bättre. Vi har pratat lite om timing och sådär för hur kändes det? Ja, ändå bra. Det var några countrysparkar jag ville kolla på lite. Och kanske när jag har lite mer toppform att jag kommer ut och plocka någon av dem. Men nej, helt okej. Okay. Och fysiskt inga problem alls? Nej, det var ju inte så jobbigt för min del. Jag tänkte på fingret. Ja, nej, det kändes bra. Inga problem. Framåt från din position då? Du såg Sverige skapa mängder av möjligheter, men den satt hårt inne. Ja, det krävdes ett riktigt fint mål för att luckra upp försvaret. Det är ju bra jobb av dem och en del otur såklart. Men det känns ju i alla fall som att vi skapar mer och hetare chanser i den här matchen än senast. Vi har mycket mer situationer i boxen. Men det krävs lite till. Vi kan ännu lite bättre. I alla fall får vi med oss ett mål och vinner. Men visst kan vi lite bättre, det tror jag. En månad kvar, 3-1. Vad är status? Ursäkta? Vad är status på ert lag? Hur bra är ni? Som jag har sagt tidigare så tyckte jag att vi gjorde en otroligt bra match mot USA där tempot är högt och det blir lite klarare chanser. I den här matchen blir det ju lite mer att vi blir spelförande och det är inte lätt att möta något lag som har kvalificerat sig till EM när de packar ihop och försvarar. Att ändå trockla sig till ett mål är ändå bra. Vi får faktiskt godkänt även om jag tycker att vi kan lite bättre. Tack.